Det här är framtidens lastbil, fullproppad med teknik som inte finns ute på vägarna än. Som ni vet så släpper ju transportsektorn ut väldigt mycket koldioxid och det ska ju bli ändring på det. Och vi har blivit inbjudna till Volvos allra heligaste, Camp X heter det. Det är här man testar ny teknik, nya idéer för att se om de håller på den här typen av fordon bland annat. Ni ska få träffa Helene Niklasson som driver den här verksamheten och hennes medarbetare. Så häng med! Camp X är ju ett koncept som i den här stora, snabba omvälvningen med mycket ny teknik, mycket nya spelare, en väldigt snabb teknikutveckling och nya sätt att göra affärer, ett koncept för att accelerera sättet att jobba. Accelerera både teknik och affärsinnovation. Så det handlar om att komma snabbare från idé till marknad helt enkelt. Så vi förstod att vi måste börja jobba lite annorlunda, snabbare, enklare och som jag sa tidigare, vi kan inte göra allt själva. Nej. Vi måste öppna upp ännu tydligare för partnerskap. Och då bestämde vi 2019 att vi skulle installera det här konceptet. Och vi bestämde oss att börja i Göteborg. För Volvo-gruppen är ju globalt, vi kunde börja någon annanstans. Men vi valde Göteborg. Dels för att Volvo-gruppen har sitt huvudkontor här, men också för att den här regionen är så otroligt spännande och det händer så mycket just runt automation som vi kallar det, alltså transporter i den här regionen. Och det drar till sig många spännande potentiella samarbetspartners. Så vi valde att starta här. Men idén med Camp X är ju, om jag förstår saken rätt, att dels så tar ni in olika kunskap från olika delar av Volvos verksamhet. Mm. Men ni bjuder också in startup-företag och sitter här. Precis. Så att ni utvecklar idéer tillsammans med dem. Ja, det är ju det. Då. Så det är en viktig del i konceptet. Det är att bjuda in externa till att komma och jobba här tillsammans med de interna experterna. Och då har vi valt att fokusera på just interna självkörande fordon. Alla som jobbar med det, oavsett var man jobbar i organisationen, om man jobbar i Göteborg. Mm. Och elektromobility, alltså fordon som körs elektriskt. De två områdena. Mm. Sen har vi valt att fokusera på att hitta partners, framförallt startups då. Det finns andra typer av partnerskap som vi också bjuder in. Mer av samhällsprojekt, alltså stora projekt. Mm. Med akademi, med myndigheter, beslutsfattare och olika, till exempel våra kunder. Mm. Men just när det gäller startups så har vi fokuserat på självkörande fordon, elektromobilitet och uppkopplade system, för där händer det också väldigt mycket. Men då jobbar ni med bland annat startups då, och ni har massa idéer, det ser man ju bara här, det bara bubblar ju när man går omkring här. Men alltså, vissa idéer blir ju av, vissa blir ju inte av. Nej. Så att säga. Men alltså, hur stor andel av idéer skulle du säga blir av? Ja, vi har tittat på det. Det är så som vi har jobbat nu, så har vi måste alltid börja med ett riktigt problem vi ska lösa. Och det kan vara ett kundproblem. Det kan vara någonting i tekniken som vi behöver hitta någon partner som kan hjälpa oss att ta vidare. Eller ett lagkrav till exempel. Och sen så startar vi ett kort projekt, ett testprojekt, där vi undersöker den här idén. Kommer det att kunna bli någonting av det här? Är det en potentiell lösning? Och det testprojektet har vi hittat då en startup globalt. Det är inte bara Göteborgsområdet. Men vi bjuder också in dem till att sitta här och jobba tillsammans med oss under den här fasen. Märker vi då att det är en potential att vi går vidare? Och det gör vi ungefär i 60% av fallen. Så vi har under det här året kört ungefär 30 sådana här korta projekt. Och ungefär 18 av dem då går vidare. Då finns det flera vägar. Om det är ett teknikproblem och vi märker att det verkar fungera, då blir man en del av teknikplattformen, till exempel självkörande fordon. Om det däremot man behöver fördjupa samarbetet, så gör man det under en lite längre tid i ett partnerskap. Eller så märker vi att den här idén har en större chans att klara sig utanför Volvo-gruppen. Då spinner vi ut det så det blir ett helt självständigt bolag. Eller så tar man det direkt till marknad så det når kunderna direkt. Ja, nu har vi förflyttat oss in till ett garage av något slag. Här står två stora lastbilar och vi har Britta här också. Berätta, var är vi någonstans? Ja, hej. Vi är här i våran provhall kan man säga. Där vi har våra provobjekt.
provvagnar där vi laddar mjukvara för att vi ska kunna testa och se om det fungerar, det som har utvecklats, så att våra kunder får det de behöver. Ja. Vi preppar de här vagnarna med sensorer, givare, mätsystem, olika former av mätutrustning. Och sen så har vi ibland stillastående testning här inne där vi undersöker och samlar in mätdata, och sen så skickar vi ut dem på vägarna för att köra runt och samla ännu mera. Så det är två försökskaniner fullpreppade med teknik som inte finns än, kan man säga. Ja, kan man säga. Precis. Ja. Vi testar allting som bara går, och så provocerar vi och ser om när man gör fel, vad händer då? Hur länge testar man då? Och länge. Vi är väldigt noggranna. Vi försöker ju hitta allt som det bara går innan vi skickar ut det på marknaden. Så det här är liksom framtidens lastbilar som vi kommer att introducera på marknaden nästa år. Okay. Där vi redan är liksom i full gång med att undersöka allt som bara går. Ja. Men du, hur känns det att jobba med sånt här? Framtidens transporter. Det måste ju vara jättespännande. Det är jätteroligt. Jag tycker verkligen att det är kul. Vi får vara med och prova saker som inte finns än. Bara det är ju jätteroligt. Och sen så är det verkligen en känsla av att vi kan påverka och vara med och supporta den hållbara framtid som vi alla vill ha och behöver. Mm. Så det är verkligen superkul. Det här ser ut som ett släp i min värld, men det är det förmodligen inte. Det här är våran Tara-lösning. En självkörande, fullelektrisk minidumper kan man säga, som vi håller på att erbjuda kunder inom gruvindustrin i dagbrott. Okay. Tar 15 ton kortare distanser, fram och tillbaka A till B-transporter. Så att den är batteridriven? Den är batteridriven. Och den är förarlös? Den är helt förarlös. Ja. Och hur ser det ut i gruvorna idag då? Väldigt mycket idag i gruvorna är stora steltruckar, stora maskiner, och hela den här elektrifieringsresan som vi är inom nu blir ju svår när vi har så stora ekipage. Ja. Idealiskt att gå på mot mindre lösningar som vår Tara-lösning. Ja. Och det är den trenden vi ser inom gruvindustrin, att man downsizar hela vagnsparken, kan man säga. Så i nära framtid så kommer det vara massvis av sådana här i gruva och dagbrott? Det hoppas jag verkligen. Ja. Och vi har ju redan varit ute hos vissa kunder och gjort kört och transporterat gods. Så det, vad tycker de då? De tycker att det här är superhäftigt. Det här är framtiden. Vi får så mycket förfrågningar. Och alla pratar som sagt om det här skiftet inom gruvindustrin. Att det är dit vi ska. Men du, jag tänker, hur kör man den här? Går man bredvid med någon slags fjärrkontroll? Eller hur gör man? Det kan man tro. Ja. Nej, vi har... utöver själva fordonet och maskinen då, så har vi vad vi kallar en cloud-lösning, eller ett kontrolltorn kan man säga det som. Där ifrån man säger att nu är det dags för Tara nummer 4 och hämta material från den punkten och leverera till den punkten. Mm. Och så tar fordonet och maskinen emot det uppdraget och så kör den ut sig själv. Mm. Låter som att den här är fullproppad med AI-teknik. Det är den. Det är massa rolig teknik i. Så, själva självkörande förmågan är ju någonting som vi utvecklar helt och hållet inom Volvo-gruppen. Det finns sensorer på ändarna som är ögonen för maskinen. Det är via den man ser och sådär. Så det är massa häftig teknik i. Alltså, vi ska ju prata om framtidens transporter. Det är ju därför vi är här, och det låter ju, jag tycker det är en fantastiskt viktig fråga. Volvo har ju satsat, kan man säga, på bränsleceller, vätgas och batterier, eller hur? Ja, och förbränningsmotorn. Ja, och förbränningsmotorn. Den hänger med ett tag till, ska vi prata om en stund. Men ni har valt att stå på tre, eller egentligen fyra ben, men tre ben om man pratar om den nya tekniken. Andra satsar ju till exempel era konkurrenter Scania mycket på just batterier, men ni vill ha tre ben att stå på. Varför det? Elektriska fordon lämpar sig när man kan ladda batterierna ganska ofta. Ofta transporter i en stad, som leveranser till en affär eller sopbilar till exempel. Ska man köra längre och inte vill stanna och ladda hela tiden, då lämpar sig vätgas. Och sen slutligen då förbränningsmotorn. Det är ju till exempel om man behöver väldigt stor kraft, väldigt
fart för att få igång en tung, riktigt tung transport. Eller en avlägsen gruva, kanske inte som finns eldraget dit. Då har vi den lösningen. Mm. Så på så vis så ser vi till att ha tre olika lösningar. Vi sprider ut lite då. Men Helene, transportsektorn står ju för enorma utsläpp, inte bara i Sverige utan i världen idag. Alltså, när tror du att det kan börja hända saker med utsläppen så att man som vanlig människa verkligen ser en drastisk nedgång? Bra fråga. Om det hängde på oss, för vi har ju redan batterielektriska fordon ute på marknaden och vi har en väldigt tydlig plan för hur vi ska rampa upp övriga typer av transporter så att det blir fossilfritt. Då skulle jag säga kanske redan om 2-3 år. Men det är ju i hela samhället. Men jag är optimistisk. Jag säger 2025 och kanske då mellan 2025-2030 någonting.